Hej och välkomna till den här filmen, nummer 79. Och vi är på Västerheide. Och vi besöker Västerheide kyrka. Och vi träffar Leo. Och det är bara så fantastiskt. Och här är vi på Lilla Bjärs gårdsbutik. Ett av våra favoritställen som vi har upptäckt här. Tack för alla tips! Men det är så kallt nu, det blev höst nu. Ja. Det har varit så varmt och skönt. Ja. Nu ska jag kolla på de här symbolerna här. Hur det nu var, om det var att det skulle se ut som det är två vågar och sen 60 grader. Eller om det bara skulle vara en eld och 60 grader. För jag vill ha både värme och varmvatten. Ja. Hur många grader är det här inne nu då? Då ska vi se här. Det är 16 grader. Ja. Ja, det blir lite kontor. Oj, nu låter fåren. God morgon, säger han. God morgon. Utanför Västerheide kyrka som vi ska gå och kolla om den är öppen sen. Men vi ska till ett bageri först, så jag måste nog kravla mig upp här under min sköna bädd faktiskt. Jag hittat en liten bild här nu på när han ritade upp den här trumma knappen. Och jag hade gjort rätt från början, värme och varmvatten var neråt. Så värme och varmvatten, då ska jag ta den ner till 60 grader och en låga ska synas. Så nu ska det komma värme, men det kom inte på ganska länge, och därför jag bytte. Mm. Bra jobbat! Men nu har vi varmvatten i alla fall, det kände jag kram. Ja, bra med instruktionsböcker. Ja, verkligen. Det här tycker jag var fascinerande. Att de har krattat hela den här parkeringen. Gud vad kärleksfullt. Jag sitter här och väntar på att Johanna bäddar upp bädden. Då får inte jag vara i vägen, så då får jag sitta på toaletten och göra en målning. Här är den fina rosa vi hittade i Brisund. Nu längtar jag efter bageriet. Bageriet. Så härligt. Och det luktar. Gud så gott. Gott. Hoppas ni att det är öppet. Fast det borde det ju vara om det. I och med att det luktar så gott. Titta. Stängt idag på grund av personalbrist. Är det sant? Öppet som vanligt på Södertorg. Imorgon onsdag är öppet. Nej. Åh, vad tråkigt. Det luktar ju så gott. Ja. Smällar man får ta. Thank you.
Aha, har gjort. Här finns det också en runsten på Västerheide kyrkogård. Till vänster efter grinden in mot kyrkans ingång står en bildsten från 1300-talet. Här vilar Gaivard i Bjärs och hans hustru. Här är öns enda kyrka med trappgaveltorn. Där ser man på. Jättefin är den. Det tycker vi om. Kyrkan öppen för besök och andakt. Det är det här jag betalar kyrkoskatt för. Att kunna gå in i öppna kyrkor. Att det alltid finns liksom en möjlighet att kunna gå in i en kyrka. Det är värt varenda öre till er som går ur kyrkan. Tänk på allt ni får. Ja, de här fantastiska platserna. Här har vi den här fina, fina stenen, gravstenen från 1300-talet. Det är otroligt att den är kvar. Ja, här står det ju. Här ligger Gaivard i Bjärs. Hans hustru fick inte vara med namngiven. Så var det väl på den tiden att kvinnorna var lite mer osynliga. Ja. Så därför är det ju tur att internet finns. Nu kan vi kvinnor vara synliga precis hur mycket som helst. Och det är vi på Gullanrullans äventyr. Jag ska gå och titta på den här gaven här. Här har vi operasångare. Olle. Olle Sivart. Man ser kanske inte riktigt gaven där. Så känns det på något vis att jag vet inte. Min pappa är liksom på alla kyrkogårdar. Det är sommar där. Ja, det är sommar igen. Så skönt. Nu ska vi se om kyrkan verkligen är öppen som det stod där så fint och inbjudande. Hoppas. Men är det här verkligen huvudingången? Nej. Det var det inte. Då får vi väl kolla här då. Eller kolla så att jag ryckte ordentligt. Oj, men gud. Jag fick nyckeln i handen. Fick du har tagit ut den. Oj då. Det satt helt löst. Nyckeln till mitt hjärta den här 9-åriga förlovningsdagen. Grattis älskling. Nej men, du öppnar den nu. Da-da-da. Oj, vilken liten gullig kyrka. Wow. Ja.
Vilken fin liten dopfunt. 1615. Kan det vara så? Den var verkligen fin. På jorden. Åh, så fin. Det är inte ofta att Maria och Jesusbarnet är på såna här stora glasmålningar, eller så är det, men jag har inte sett det i alla fall. Wow. Alla kyrkor har verkligen sin charm. Och sin historia och tulpaner som jag älskar. Predikstolens trappa. Och här också. Ja, det var Västerheide. Fina lilla kyrka. Tack för att den var öppen. Tack för att vi fick se den. Ska vi stänga här med den här stora nyckeln igen? Och sen hörde vi att det var någon som kom där till parkeringen. Kan ju varit Leo då kanske? Det var Leo, det var han. Ja, det var jättebra. Jättefin kyrkogård tycker jag, liksom gamla och nya och blommor och så skogen och både en ny och gammal kyrkogård. Jättefin. Ja, det här är verkligen en härlig process att känna sig extra levande och tacksam för livet när man går omkring bland de här gravarna. Jag går inte in där. Det var lite för igenväxt. Oj, här har vi nog en liten Ölandstok med. Ölandstok på Gotland. Ja. Ja. Fint. Ja. Ja, en hel buske fick de där. Undrar vad det är där borta. Ja, där borta ser vi Leos van som har parkerat bredvid Gullanrullan. Han sitter nog där i solen nu. Här är en sån här liten minneslund. Mm. Ja, den var gullig. Ja, nej, men den här var verkligen fin. Vissa kyrkogårdar liksom extra harmoniska på något vis. Den här tyckte jag om. Det där kanske också är minneslund. Ja. För där har de nog gått och spridit kanske. Och så får man lägga blommor där då. Jag tyckte verkligen om variationen. Ja. Där står vi. Jättefin. Han ser lite mer ungdomlig ut. Ja. På något vis. Eller hur? Ja, lite mer rejält. Men det var så tanigt. Ja. Ja, buskarna kan du kissa på. Annars får du inte kissa.
Det är den enda kyrkan på Gotland som har ett sånt trappstegsgavel bevarad. Mm. Jättefint. Ja. Jättefint. Mm. Västerhejde kyrka. Oj då. Nu går larmet. Nu lagar jag Leo mat så larmet går, tror jag. Ja, nu har ni fått se Västerhejde kyrka med oss. Mm. Och för er som inte är ett dugg intresserade av kyrkor eller kyrkogårdar. Ja, ni får väl blunda. Eller spola fram eller något. Man är ju olika helt enkelt. Och som ni har förstått så gillar vi kyrkor. Jag tror det är det här liksom villkorslösa som jag känner. Och jag vet att religionen har gjort illa och jag vet det också. Men för mig har det inte varit så. För mig är det väldigt bara njutningsfullt att få njuta av öppna kyrkor och kyrkor över hela världen och kyrkogårdar som jag tycker om att gå in i. Så för mig är det en tillgång. Så, nu var vi färdiga för den här lilla Västerhejde. Och här ligger lilla gulliga församlingshemmet. Som också hade en toalett som vi fick låna. Och det är ju ett stort pluspoäng. Tänk att kyrkan med all mark borde ha ställplatser för husbilar. Så kan de ta 100 kronor. Och så får de in massa pengar och kan fortsätta renovera kyrkor och behålla kyrkor och inte sälja ut dem. Så att många generationer kan få njuta av dem. Så, nu ska vi tillbaka. Kanske njuta lite av solen här. Att ta ut stolar och sitta i solen en stund innan vi beger oss till Visby. Idag ska Johanna springa loppet. Blodomloppet. Hon hittat vatten där borta också. Här står vi så fint. Good morning! Good morning! Kommer hon med kameran? Hej! Jag skulle bara säga god morgon! Ja, jag kommer hälsa på lite. Ja. Borta vid Västerhejde. Ja, hej på dig. Tjena, nu ska jag ta kaffe och en liten någonting. Ja, till. Har ni varit i kyrkan? Ja, åh vilken liten gullig. Ja, jättebra. Det var helt fantastiskt att sova här innan. Ja, det är lugnt och skönt. Ja, verkligen. Ja. Nu ska jag flippa också på igen. Nej, då kanske vi ska sitta lite i solen här då. Och njuta av den. Va? Johanna har fått badtofflorna. Ja, de sitter ju på för att man kan dra åt dem. Gud vad snö, tack! Ja men det är tack, klart. Snälla. Det är jättefint. Ja, suppar bara går överallt. Att det är fint att... Mycket, vi stod som på rad. Hej fåren! Härligt med får. Nästgårds. Det är så fridfullt ut. Ja.
Ja, jag ser er. Hej! Har ni fått mat nu? Ja. Mysigt. Ja. Ja. Ja, pratar du med mig? Hej! Hej fåret! Hej! Hej! Ja! Fina! Travemünde Malmö. Faktiskt kunna ta en tittarfråga från Jonas. Och den tittarfrågan handlar om: vilken drömhusbil har vi om vi inte skulle ha Gullanrullan? Om vi skulle byta ut Gullanrullan eller lägga till saker på Gullanrullan, hur skulle det se ut? Vi skulle ha en bädd som vi inte behöver bädda fram och tillbaka. Så en stor, stor dubbelsäng som vi alla tre får plats i. Det tänker jag. Vad tänker du? Jag tänker det också. Och så tänker jag solceller på hela taket. Och gärna fasta stora tankar. Men det tror jag kanske är orealistiskt. För då måste man ha en Morello. Eller någonting. Och den här storleken passar oss. Vi vill inte ha större och vi vill inte ha mindre. Utan storleken är jättebra. Så lite större säng och solceller och kanske lite större garage. Möjligtvis. Så tack för frågan, Jonas.